Jag tänkte mig att vi skulle försöka härleda Pythagoras sats och därefter så ska vi ta och göra ett litet exempel på hur det här kan användas med Pythagoras sats. Så Pythagoras sats handlar om att vi har en triangel. Jag kan vara extra tydlig och visa att den är en rätvinklig triangel som har någon katet här, som den här sidan kallas, och en katet här och en hypotenusa. Och de hänger ihop på ett fiffigt sätt som vi snart kommer få se. Och det finns en känd formel för det här, men jag tänkte att vi ska plocka fram formeln själva. Och vi ska göra det genom att skriva den här innersta kvadraten på två olika sätt. Aren för den här innersta kvadraten ska vi skriva på två olika sätt. Och då tänkte jag att det ena sättet, det är att bara ta c gånger c. Så vi lämnar det lite senare. Men aren av det här inne, det kan jag till exempel skriva som a plus b gånger a plus b. Men vi har lite svårt att hantera sådana uttryck än så länge. Vi kan givetvis multiplicera ihop lite saker i parenteserna, men jag har ritat ut lite hjälplinjer här för att kanske hjälpa oss lite på traven hur vi skulle kunna räkna ut hela aren. Och det här är då a och den här biten är b och den biten är b och den är a och så vidare. Så hela arean minus de här fyra trianglarna, det borde ju bli den här kvadraten i mitten. Så hela arean, den kan jag skriva så här. Jag har en bit här, den är a bred och a hög, för den är lika hög som den här borta. Denna biten är alltså a upphöjt till 2. Den här stora biten här, den är b bred och vi kan se här också att den är b hög. Så vi har b kvadrat. Sen har vi två stycken områden till som verkar vara a gånger b. Så har vi en a gånger b. Här har vi också en som är a gånger b. Och då pratar vi om hela rektangeln här. Så vi har två stycken sådana. Två stycken a, b. Detta är hela arean. Sen vill jag dra bort de här fyra stycken trianglarna. Så fyra stycken vill jag dra bort. Och varje triangel är ju a gånger b delat på 2. Vi räknar ju en basen gånger höjden delat på 2. Och det här tänkte jag att vi förenklar lite. Här står det ju a i kvadrat plus b i kvadrat. Den här sista biten nu, 2ab, den ser ut att vara ungefär lika stor som 4 delat på 2, det är också 2. Och AB. Så den sista biten här, 2AB minus 2AB, det blir faktiskt ingenting mer än A i kvadrat plus B i kvadrat. Men det som jag har räknat ut nu, det är arean av den här kvadraten här i mitten. Och ett lättare sätt att räkna ut arean av en kvadrat, det är att titta på den ena sidan gånger den andra sidan. Och de här sätten måste ju vara samma. Så därför kan jag skriva att a i kvadrat plus b i kvadrat, det måste vara samma sak som c i kvadrat. Så detta skulle vi kunna kalla för ett litet bevis för Pythagoras sats. Och det här är då den kända Pythagoras sats som vi kommer att använda oss av. Och jag tänkte att vi ska testa den lite på en triangel. Så säg att jag har en triangel här. Jag har en sida här som är 13. Vi kan kalla det för centimeter eller något. Jag har en sida här som är 5 och jag vill räkna ut hur lång är den här sidan, förutsatt att det är en rätvinklig triangel. Och vilket som är a och vilket som är b, det får jag välja helt själv. Om det är femman eller x:et som jag ska ha först, det spelar ingen som helst roll. Men jag kan väl sätta femman först. 5 i kvadrat plus x i kvadrat är lika med 13 i kvadrat. Och givetvis, jag kan räkna siffror eller jag kan flytta över saker i vilken ordning jag vill. En del tycker det är lättare att inte ha någonting som är skrivet i kvadrat, utan man vill hellre skriva ut dem så här. Ursäkta, kvadraten får vara kvar där givetvis. Sen drar vi bort 25 på varje sida. Så vi tar minus 25 på vänstersidan och minus 25 på högersidan. Och 169 minus 25 är 144. Tar vi fram miniräknaren så vet vi att vi har plus minus roten i 144. Och det är då plus minus 12. Men om vi ska vara ärliga så kan inte en sida vara negativ. Så
det här minustecknet som vi vanligtvis vill ha när vi har någonting med jämn exponent här, vi behöver inte ha minustecknet nu. För den här sidan kan inte vara minus 12 cm. Givetvis är sidan 12 cm och inget annat. Så det här är ett litet exempel på hur vi kan använda Pythagoras sats för att räkna ut en av sidorna i en rätvinklig triangel.